ha bättre på så här. Så har du för flera med här. Du kan ha den så ska jag inte. Ja. Thirty second. Second. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Där gick starten. Mark Litz tog spetsen direkt. Vi har Elling på en tredje plats. Stefan Polydor på en andra plats. Det här är ju grymt. Tätt. Alla kör disciplinerat. Snyggt kört. Nej, det har varit nummer 8 i kultar. Det var en Mickey från Italien som varit i kulttacklad lite grann där, men upp på hjulen igen. Ja, vid de första 3 nu står ställningen just för tillfället att den som är först över mållinjen av de här 3 kommer att bli världsmästare. Och vi får hålla tummarna för att det blir en svensk. Jag får vara lite hemma där faktiskt. Men vi har fortfarande Mark Lutz på en ledning före Stefan Polydor. Och vi har Fredrik från Elling med den gula cykeln ut på rakan där på en tredje plats. Kom igen nu Fredrik, vi vill se där hamna i Lidköping där VM-guldet. Och det är ju tätt och Fredrik upp på andra plats. Härligt! Härligt kört! Och det är tufft som katten är det. Vi har fortfarande Mark Lutz i ledningen. Mark som tar hem där vinner han. Vinner Fredrik vinner han. Vinner Stefan Polydor där. Då vinner han. Det här är ju olidligt spännande. 1,5 minut kör de ska hålla på i 10. Ja, det är snyggt kört. Man ser det här är ju riktiga proffs. Inte en vurpa här så. Fredrik von Elling närmar sig Mark Lutz. Fredrik, håll nerverna kalla nu. Lös det här för oss. Fredrik är riktigt snabb och hård på inbromsningen. Jagar Mark Lutz. De har en lucka till Stefan Polydor. Och Stefan är vilt uppvaktad av Simonernas krossning. Titta på Fredrik närmar sig. 3, 2, Han är iskall. 5, 10, 8, 9, 6, 4. Mark fick till det lite bättre ut här på depårakan. Fredrik jagar. Stefan Polydor är lite avhängd. Och där var Fredrik, han gick för djupt in i svängen och tappade lite fart. Och Fredrik i kapp igen. Start nummer 4. Clark Moller har gett upp. Och Stefan Polydor börjar blanda sig in i fighten nu. Nu händer det grejer. Här har vi de 3 som kan slåss om titeln i täten. Det kan inte bli bättre än så här. Inte ens Bergman kan regissera någonting som är bättre än det här. Där tappar från Elling en plats. Stefan Polydor är väldigt aggressiv i sin körning nu. Oj, han kör ihop. Nej! Von Elling är nere. Det där var ju riktigt illa. Men han är uppe på hjulen igen. Det är lugnt än så länge. 6 minuter och 53 sekunder kvar. Och vi har Mark Lutz i ledningen. För Simone Nascosti från Italien. Simone som var så duktig förut också. Mark Lutz i ledningen fortfarande. Där gick Mark Lutz i kull. Det händer grejer. Stefan Polydor upp i ledningen. Nicholas Hamilton jagar. Fredrik var en kull också lite lätt. Men det är inte över än. Ja, Stefan Polydor i ledningen nu. Kommer Stefan att bli världsmästare? Nicholas Hamilton på en andra plats.
6 minutes to Tredje har vi drive. Mark Lutz. Positioning up to 4 minutes. Fredrik på en fjärde 2, plats. 5, 1, 3, 10, 7, 8, 9, 6, 4. Stefan Polidor upp i ledningen. Det här är sjukt spännande. Mark Lutz och Fredrik. Fredrik är på väg om. Fredrik var uppe på tredje plats och nosade. Och tar sig om. Snyggt kört Fredrik. Och Mark Lutz kraschar in i däcksbarriären. Fredrik är uppe på en tredje plats nu. Ska han ta sig vidare. Start nummer 9 går ner. Peter Kahler. Stefan Polidor i klar ledning nu före Niklas Hammerton. Fredrik von Elling på en tredje plats. 5 minuter kvar, hälften kört. Det är så spännande så man vågar knappt andas. Mark Lutz ser ut att ha tappat sina chanser att ta hem det här. Marcus von Elling är alldeles så sniffar han med bakhjulet. Marcus är på en 4,3 efter redan nu till ledarna. Det här är sjukt spännande. 4,4 ifrån nu. Stefan Polidor fortfarande uppe i ledningen. Före start nummer 5 Nicholas Hammerton och start nummer 3 Fredrik von Elling. Von Elling har absolut inte gett upp än. 4 minuter kvar att köra. 4 minutes to drive. Positioning after 6 minutes. 2, 5, 3, 10, 1, 8, 7, 9, 6, 4. Fredrik von Elling är 0,9 sekunder ifrån andra plats. Han åker starkt nu. Samtidigt som Stefan Polidor går över start och mål. Nicholas Hammerton över mål. Tätt följd av Fredrik von Elling. Von Elling gör en attack nu. Kom igen Fredrik. Fredrik är så nära så det är löjligt just nu. Stefan Polidor är en ganska trygg ledning. Bara han inte gör något misstag. Gör han ett misstag kan von Elling fortfarande vinna VM. 3 minuter och 17 sekunder kvar. Polidor över mållinjen. Hammerton över mållinjen precis innan von Elling. Det här är lugnt. Och Fredrik kan göra en attack och är uppe på andra plats. Tappar andra platsen. Fredrik jagar. Fredrik får mycket bättre utgång på en andra plats. Yes! Det här är vad vi vill se. Vilken fight det är de här två emellan. Bara de inte krokar ord nu. Fredrik von Elling upp på en andra plats. Blir påkörd. Nej! Fredrik von Elling blir nerkörd och uppe på en andra plats igen. Härligt att se Fredrik. Kom igen, håller på hjulen nu. Ja, det var verkligen sportsmanship av Nicholas Hamilton som körde på Fredrik och släppte Fredrik. That's a gentleman. Nicholas Hamilton is a real gentleman. He brought down von Elling and gave the position back again. Real gentleman. Men vi har Stefan Polidor i en lugn ledning. Men titta om andra platsen. Där är det så tufft som det bara kan vara mellan Fredrik von Elling och Nicholas Hamilton. Ut på långrakan nu. Hamilton får en rejäl sladd, tappar fart. Von Elling fortfarande uppe på en andra plats. 7, 6, 9, 10, 4. En grym fight de här två emellan. Von Elling håller fortfarande andra platsen för Hamilton. I en verkligt lugn ledning har vi Stefan Polidor. Men fighten om andra platsen är inte avgjord än på långrakan. Von Elling har fått en liten lucka nu. Von Elling kör. Åh vad snyggt han kör. Hamilton han laddar så det skakar om framhjulet. Det är så nära en vurpa det bara kan bli. Von Elling gör ett klokt val i chikanen. Får en liten lucka. Det är 1,15 kvar att åka. Von Elling fortfarande uppe på en andra plats. Och Stefan Polidor finns ingenting att göra såvida han inte gör ett misstag. Men von Elling drar ifrån nu. Han är iskall.
Och vilken lucka von Elling har fått. Han har gjort ett kanonvarv. Det här måste vara snabbast varvet av alla. 5, 8, 1, 7, 9, 6, 10, 4. Von Elling i chikanen när det är 50 sekunder kvar att åka på en andra plats. Vilt jagad av Nicholas Hamilton. Von Elling gör en snygg omkörning. Varvningen håller sig åt sidan. Görsnyggt kört av varvningen. Von Elling fortfarande en liten ledning över långrakan. Kom igen Fredrik, play it cool. Och Fredrik är hårt uppvaktad nu när de går in i chikanen. Håll undan nu. Håller han sig undan nu över mållinjen här så blir det riktigt bra. Åt Stefan Polidor finns ju ingenting att göra. Och vi har väl Stefan Polidor som världsmästare om jag inte är helt fel ute. Oj, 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 oj. Vilken vurpa. Von Elling glider in. Stefan Polidor in som första plats. Fredrik von Elling in på en andra plats. Det är grymt kört Fredrik. Underbart. Vilket race. Vilket underbart race. Still racing. Still racing. Time is over. Race finished.